han kunde mycket om, han hade förvånansvärt kunskap om kvinnor, tror jag. Mm. Och han, ja, det ser jag ju, jag brukar skoja med Li och säga att jag får vara med i nacken den här gången igen. Ja, håller ni med mig om den? Kvinnliga skådespelarna prioriterar på de andras bekostnad, ni som har jobbat med dem alla tre. Ja, men det förstår jag. Vi är ju, kvinnorna är ju som kön intressantare än mannen. Oavsett om jag var kvinna eller man, kan säga. Jag kan säga det utan att vara jävig. Alltså, nej, men alltså. Är alla överens om detta? Nej, men det sista samtalet jag hade med, det första samtalet jag hade med Ingmar, då somnade jag. Och det var, jag skulle göra med mig i tystnad. Men det sista samtalet jag hade, då ringde han till mig på Dramaten. Då sa han att Tommy, vi skulle gjort allting tillsammans. Ja. Vi skulle gjort varenda jävla grej. Och jag hörde att han var gammal, jag hörde att han ville vara snäll. Va? Varenda grej. Och nu försöker jag svara på din fråga. Då sa jag, men tjejerna då? Ja. För att han sa att ja, men det kunde lika gärna spela som killar. Så han, och så tänkte jag ju på personer eller visningar och runt, ja, ja, eller tjejer. Och då sa jag det att men det menar du väl. Och tjejer förresten, la han till. Jag har aldrig fått några tjejer överhuvudtaget. Utan de som har fått tjejer, det var Sture Lagerwall och Hasse Ekman. Så de fick tjejer. Ja, det var det. De fick tjejer. Och då sa man, Ingmar, överdriver. Du var lite så, du har ju 9 barn och 5 fruar och 6-7 älskarinne. Ja, men det är ingenting emot vad Sture och Hasse. Ni har ju alla jobbat för Bergman. Och du har nästan jobbat mest, sant? Du började tidigt. Han upptäckte dig i elevskolan, tror jag. Ja visst, jag fick ju inga roller då, för jag satt på fiket mitt emot Dramaten och rökte och letade efter mig själv. Ja. Och så jag fick komma in på elevuppvisningen och läsa en dikt i pausen på Kina. Och jag kom in i pausen och då satt det 2 människor i salongen kvar. Det var Ingmar Bergman och hans läkare Sture Helander. Och då frågade Bergman, vem fan är det som kommer in i pausen och läser Ann-Marie Lenngren-dikten? Ja. Han heter Börje Ahlstedt och han är fullkomligt omöjlig att göra med. Och då lär Bergman säga, ge honom en roller då för fan, så kanske han inte blir så omöjlig. Nej. Så att han gav mig roller. Och en av de största rollerna du gjorde, intressant, det var Peer Gynt. Mm. Den uppsättningen var väldigt bra. Ja, det var det. Är du en sån? Den själva! Som glödgat järn. Ja, Ingmar gav ju full tillit till ens personliga flöde av fantasi och känslor. Man kände sig mer begåvad än vad man kanske ofta gör. Och framförallt så kände jag mig sedd. Alltså, man går ju omkring en skål och säger look at me, look at me, look at me. Det är huvudgrejen. Mm. Och han såg mig starkt och öppet. Men Börje spelar en viktig roll i Fanny Alexander. Ja. Du spelar morbror Karl. Barnet. Ja, det misslyckade människan. Ja. Konstnärsmänniskan. Johan hette han i verkligheten. Ja. Stort barn. Ja, ja, och jag bad dig välja en scen med Bergman. Du valde du Prutten. Ja, absolut. Naivitet. Ja, så vi betraktar Prutsinen, den. Prutsinen, helt enkelt. Ja. Fram till Prutsinen. Prutsinen, det är det. Sture. Men här, nu gjorde den här scenen.
spelade Ingmar före eller? Nej. Men så hade du vet man prutta? Nej, gjorde han aldrig. Aldrig någonsin. Inte när jag var med i alla fall. Mordokal. Det är väl den rollen som, det är den du har blivit mest uppskattad, svenska folket känner det bäst från. Ja, den här scenen representerar för mig Ingmar Bergmans oerhörda talang inför naiviteten, inför barnasinnet. Det oskyddade, det nyfikna, det teatrala barnet. För mig är teatern en slags pånyttfödelse varje gång. Att jag vill vara ett litet barn som är nyfiket och försöker överraska mig själv och mina medspelare och publiken. Det är en bra scen för att visa min inställning till teatern. Hans ljussättningar var speciella också, inte minst i den här filmen. Ja, vi repeterar en scen för Alexander med Jarl Kulle, Jan Mansjö och jag själv. Och så repeterade vi och sa, nu får ni gå hem, så nu ska vi ha ljussättning, Sven och jag. Stannade du, Börje, och då fick jag sitta med och höra en ljussättning som på ljud. Så Ingmar sa, Sven, och så svarade Sven, och så höll de på. Inte ett ord, utan bara ljud. Och det var imponerande, för resultatet blev jävligt bra. Vad betyder vad? Jag kom ju aldrig in i det kodspråket, men det blev en bra ljussättning för det. Det var en väldigt bra scen i Fan Alexander. Ja, det är som har stannat i de flestas minnen, tror jag. Mm. Men alla har minnen av Bergmans scener. Du har också till exempel när du gjorde en pjäs som heter Långdags färd mot natt. Mm. Inte sant? Mm. Där spelade... Grejen var ju med den att jag kritiserade Ingmar. Jag tyckte inte att han gjorde några bra scenerier. Och sen så, dessutom så sa han till mig, när vi närmade oss pjäsen, så sa jag att du har strukit det bästa i rollen. Och då sa han, inte ett jävla ord tar du tillbaka. För nu har jag gjort min bearbetning. Och så tog jag tillbaka, smugglade in de där 6 sidorna och gick emot i stort sett allt det som han... Men då kom han till mig mot slutet och sa att Tony, fan, du har någonting på gång här som jag aldrig trodde fanns. Och när han då var så hygglig så sa jag lite försiktigt att Ingmar, jag är ju lite kritisk mot det där och skojar lite med det där med sceneri. Du har helt rätt. Jag kan inte göra ett jävla sceneri i de här amerikanska. Och där kände han att när folk börjar dricka whisky och blir lite packade och sånt så vet han ju ingenting. Va? Han är en helt novis. Han sa till mig en gång att det enda roliga jag har, förstår du, när jag kommer hem så tar jag en lättöl, en halv volym och så tittar jag på Polypumpa. Och då sa han, men det kan väl inte vara möjligt. Det sa han säkert. Men jag menar, det är på den nivån det är. Va? Och de här amerikanska pjäserna som egentligen handlar om missbruk och sprit och så, var han ju blyg för helt enkelt. Ska vi titta på en scen ur just Långdags färd mot natt? Som inte minst långt handlar om sprit. Jag menade det där snacket om att jag ville att du skulle... Att du skulle lära dig av mina misstag till exempel. Ja, jag tror du är på dig själv ibland. Men det var rena förfalskningen. Jag försökte få det verka romantiskt och supa sig full. Jag försökte få hororna att verka fascinerande vampyrer istället för de stackars enfaldiga förfallna kräk som de är. Och arbete, fy fan, det var ju bara till för brackor och idioter. Men det var inte alls det handlade om. Vad det handlade om? Det var att jag inte unnade dig någon framgång i livet. För då skulle jag bara verka ännu mer misslyckad i jämförelse. Ja, just här verkar det väl som Ingmar, eller du i alla fall, visste vad ni talade om. Den här verkar ju sannolikt. Jo, men jag tycker att det är viktigt att säga det, därför att vi alla som sitter där har haft en oerhörd glädje av Ingmar. Men jag tycker det är viktigt också att säga det, att man kan... Jag uppskattar, vårt förhållande var sådant genom hela livet att jag var väldigt kritisk mot honom. Mm. Och ofta så gillade han det. Var det som med Torsten också någonting? Kritiserade du Bergman någon gång? Ifrågasättade du? Ja. Det är ganska likt Tommys förhållningssätt där. Och han, jag upplevde aldrig att Ingmar, alltså han blev glad för...
för människor som kritiserade, men som inte bara slukade allting med hull och hår. Ja. Sen när han var trött så sa jag, ja men du, när han sa, kan man inte, ja, vi kan ju prova det där, men det blir ju ändå som jag säger. Alltså det var när han var trött, va? Ja. Men han var närvarande och var med, då gillade och kunde prova andra grejer. Mm. Men vilka era bästa ögonblick med Bergman, vilka var det? Fråga Börje först. Ja, det är ju de här ögonblicken där man känner sig att det är teater meningsfullt. Teatern är outstanding och att jag mår bäst inne på teaterscenen. Det finns inget alternativ för mitt liv än teaterscenen. Och att tillsammans med de människor som ser mig. Som det gäller speciellt med ja. Ingmar, är det när du spelar överhuvudtaget? Nej, alltså med Ingmar och ja. Som en följd får spela vissa pjäser. Men en skillnad att spela med honom? Ja, därför att man känner sig ett uppdrag. Man ja. Känner sig att det här är, jag är född till det här. Det är mitt uppdrag i livet. Det är en uppgift som ska fullföljas. Jag är kanske en romantisk skådespelare, men för mig är teatern, att stå på scenen, det är livsavgörande. Då var Ingmar en så bra doktor, läkare, ja. Psykolog. Men Tommy som har mera skeptisk inställning, kritisk. Nej, jag är inte skeptisk inställning, men ett av de ögonblicken var ju det som nämnde sist, att när jag gick emot honom, eller med pjäsen, och han kom fram till mig och sa att det här är grejer som jag inte förstår, och det här ska du köra, det här är bra, det tyckte jag var förjävligt fint. Därför att jag vet hur orolig han var när det började gunga, när man gick någon annanstans än han hade sagt och så vidare. Och i och med att jag gick totalt åt ett annat håll kan man säga, men ändå hade honom om ryggen. Och jag kommer ihåg att i den där scenen som vi såg lite där så riktade jag mig just vid ett tillfälle när jag talade om Gud. Han satt på andra raden rakt till honom. Jag såg hans lilla... Ja. Så jag försökte hälsa till honom under genrepet eller premiären. Och sånt där vet jag inte om det fungerar, men det var en sorts ögonblick med därför att jag tror att jag har haft ett lite annorlunda förhållande, kanske Torsten också haft med honom, och det är det att jag har tackat nej till rätt mycket som han har bett mig om, både filmer och pjäser, va? Och det där förstod han inte, alltså. Han sa, du har gått över till den där jävla Widerberg, så du tycker jag är tråkig. Jag tycker inte du är tråkig, så jag, men varför går du över till honom då? Därför att han är mycket roligare än du, så jag. Skrattar han som fan. Och så sa han, det nya vågen och sånt. Sen varje gång han ringde mig så ringde han alltid med så storslagna saker. En gång så skulle vi göra en med Fellini då, The Sleeping Pretty. Du ska spela en kille, förstår du, och så ska han göra en timme och jag gör en timme i Rom. Och det blev ju ingenting. Sen ringde han efter ett tag och sa att, och nu ska du, åker jag till Hollywood imorgon så att jag ska ha dig i huvudrollen i en film här. Och Robert Redford och Danny Kaye, de spelar småroller och du spelar huvudrollen. Vad är det för film då? Så? Det är Glad änkan. Du menar om på rätten? Ja. Jaha. Så, men det är mycket sång. Krångla inte nu, hör du. Utan nu åker jag över och så gör vi det här, va? Och så vidare. Då frågar jag lite försiktigt. Och, vem ska spela änkan då? Och det är Barbara Streisand. Och då blev jag skiträdd. För jag tänkte att det går ju inte, va? Så han sa, det är Barbara Streisand. Ja, men Ingmar, sa jag. Ja, men krångla inte nu. Du får väl vissla då, för fan. Så han, för det hade jag sek. Men just det, den gamla just det. Ja, just det. Och så stack han, va? Och det blev ju inget heller. För att Barbara Streisand bad honom att gå över och ta en drink på Beverly Hills Hotel och ta ett dopp. Ja. Att de skulle bada och så skulle han ta Ingmar i poolen, det. Och då tog han en taxi. Så sa, nu sticker vi Ingrid. Kan du tänka dig honom ett par vita valbyxor där med en dreja? Vita ben. Alltså det är en omöjlig scen ju. Ja. Den scenen finns ju inte. Nej, men det är fint. Men jag ska säga bara en liten replik på det här innan. Så vi snackar om den här männens värld och det här med att suppa och narkotika och allt sånt som... Ja, många inte har någon erfarenhet av, men en del har ju erfarenhet av detta. Och Ingmar hade inte detta. Men jag tror att, vi kan hålla oss till spriten, till alkoholen här. Det visste han ju ingenting om sig, Tom, och det stämmer ju. Men jag tror att anledningen, alltså jag tror att han visste allt om detta, va? För att han höll i sig så inåt helvete. Jag hade till och med ett snack med honom om detta, va? Han höll i sig så inåt helvete. Alltså, hans stolpar, va? Som stenmarkstolpar i backen, så här, det hade han ju. Alltså, han visste, höll han sig inte till dem, va? Ja. Då skulle han ju hamna i knarkträsket eller i rännstenen med en pava i handen. Det visste han ju. Han var ju så medveten om den presumtiva missbrukare som han bar på hela tiden. Förstår du vad du menar, Tommy? Nej, men jag tror inte det. Alltså, jo. Jo, men det är klart att hans ångest... han frågade mig när vi var ute på turnera. Började också varit ute och turnerat. Och så frågade han, vad säger ni om mig ute i världen?
Och då sa han att jag säger att det bästa är att han kommer till jobbet. Det där får du ta igen, sa han. Ja, det bästa med Ingmar tycker jag att han kommer till jobbet, säger då i Madrid eller Barcelona. Det blir jävligt egendomligt. Folk frågar efteråt vad menar. Då sa jag att jag menar det att han påstår då att han har en sån jävla ångest. Så det är ju det du är inne på. Mm. Att han så att säga, och det säger, sa han till mig också, att han har varje dag. Och en dag så träffade honom i hissen och sa han, har du ångest? Och det är som vanligt. Nej fan, det värsta är förstod att jag hade ingen ångest i morse. Så jag fick en sån jävla ångest, en annorlunda ångest. För att han inte hade ångest. Va? Alltså han sa det på allvar. Mm. Och då sa jag i Madrid så här att jag tror att det fina är att han kommer till jobbet. Då satt han länge och så sa han, fan det är det bästa någon har sagt om mig överhuvudtaget. Därför att när han kommer, så upplever jag det alltid, att när man kommer ner och går in på scen och han är där, så är det en jävla stimulans. Mm. Och det är väl för att han ser, eller för att man vill vara med honom, för där är han ju makalös. Eller för att alltså, närvaro, att alltså bara närvaron, hej, så är det någonting som man för in, som lägger upp ribban eller som gör att vi blir en större anspänning. Och han höll med om det, att det ligger mycket i det, så att säga. Det är den här suggestionen, Börje, att om du... Alltså den här tron på magin. Ingmars storhet var de här konkreta scenerierna. Så jävla konkreta att man kunde ta på dem. Ja, du gillar dem. Och de skapar frihet i sig. Och var man medveten om Ingmar Bergman, kontrollbehov som alla stora regissörer och stora konstnärer någonstans har, så kan man kringgå de här och skapa sig en ganska stor konstnärlig frihet. Hade du den känslan också att du kunde ta friheter? Alltså, ramen för hans han gjorde det ändå, Torsten. Ja. Nej, men alltså, så här, när jag jobbade med Ingmar i Misantropen, jag var ingen bra skådespelare då. Jag blev inte bra skådespelare för 99. Jag visste inte vad det handlade om, att ha en motor att driva på scen och så. Jag undrar varför Lena Endre alltid såg så trött ut under Rom och Julia i Misantropen. Ja, Torsten, då kör vi. Hon körde ju inte bara Selemen eller Julia, hon körde ju Romeo och Alcest också. Men menar du att du känner så? Ja, det var så. Det var så. Alltså, det var därför jag hade scenskräck. Alltså, för att jag mitt sand krav. Jag tillät mig inte stå. Jag visste att jag inte var bra. Jag visste inte någonting om det här yrket. Alltså, på regissörssidan visste jag hela allt, vet jag. Men jag kunde alltså inte omsätta det till stjärnor. Men jag vet inte. Jag och Ingmar, vi kanske skulle ha låtit stanna vid en slags vördnad för varandra i korridoren och sådär. Så kanske hade blivit bäst så. Det blev lite väl mycket där och så vidare. Ja, om vi kommer till det. Det var bråk kring Misantropen. Mm. Efter den hade spelats för ett halvår eller hur lång tid det var. Sen kom Ingmar Bergman att titta på den igen. Två år. Och sen kom han att säga att Torsten Flinck, han har förstört den. Hur hade du förändrat den? Nej, det hade jag inte. Utan jag tittade på den video som togs andra föreställningen. Och det var inte, det var ett scenari som ändrat. Vad är det för märklig värld vi lever i? Där öppenhet i samtal anses malplacerad. Där vem som helst kan kalla vem som helst sin vän. Fy fan. Jag kallar sådan falskhet svineri. Om din vänskap är av detta slag, då är det ingenting, då avstår jag. Det handlade om följande saker. Det handlade om att jag efter Misantropens premiär, bara några veckor efter, blev uppringd och skulle göra Dionysos i Bakanterna av hela den Lindestrand hade gjort på opera. Och som jag slutade med att jag sa nej till den rollen. Och sen att jag tog in Mikael Persbrandt på teatern. För de två sakerna och stred mot hela huset och framförallt mot Bergman. Tyvärr pris skulle ha in honom om det var Pontilla och Sträng Matt vi skulle göra, för som jag sa att Börje är Pontilla och Micke är född med grepen mellan händerna, så det är han som ska göra Matti. Kan vi göra en annan pjäs? Ja. Men i alla fall, dessa två saker ledde till att jag visste att den här slakten den 17 april på min födelsedag faktiskt skulle komma, när han egentligen då, som det hette, titta över inför USA i spelet. Han hade ju bestämt allt innan och så vidare. Och då försökte han. Det var tur att jag inte mötte honom 15 år innan, va? För jag såg ju när han satte igång, alltså den enorma mentala muskulatur som den mannen har haft, alltså. Och som i det seendet, va? Alltså denna är alltså totala nästan koll på penetrering av människosjälen. Det är livsfarligt ju, alltså. Och han jag kände, jag blev ju, jag började bröda både här och där, va? Men slakta mig som han ville, det lyckades han absolut inte med. Han ville ju mörda mig. Men varför ville han igen det? Han hade tidigare
senare sagt offentligt att du var en extremt begåvad skådespelare. Ja, sant. Och så plötsligt ska han slakta det. Varför det då? Nej, men det, jag tror det är lite mer nyanserat än så. Jag tror att, därför att om man sätter upp en pjäs, vi regisserar ju lite till man, så och sen kommer man dit och kanske, nej, så kanske man kommer dit och ser själv att, att inte allting stämmer. Va? Att Torsten skulle göra alla felen på en kväll, det är orimligt. Och jag tror att man ser att fan, det här är inte bra uppsatt. Och så exploderar man kanske i någon sorts förtvivlan som går ut och säger, det är ditt fel, din jävel. Men det var nog det, som du säger, han såg att det var inte någon storartad föreställning, som exempelvis Peer Gynt, som helhet var en lysande teaterhändelse. Ja. Det var en händelse, tycker jag, Peer Gynt-föreställningen. Det var ju inte Misantropen. Kan man tala om Bergmans regimetod överhuvudtaget? Att han är ett sätt att regissera som i princip, eller praktik, skiljer sig från andra regissörer. Jag får säga, som personinstruktör så jag jobbade jag aldrig med Widerberg, men i Bergmans film, det är skådespelare som är på absolut högsta potens av sin förmåga, alltså, som aktörer och aktriser. Och jag tyckte att han hade hans enorma kännedom om människosjälen, va? Nästan total penetrering, alltså, vilket gjorde honom, antingen du ville eller inte, så såg jag ju rätt in. Va? Men han hade... Han var ju en betydande personinstruktör, alltså kombinerat med visionär, va? Det... Hade ni andra uppfattat, alltså en Bergman-metod? Att... Nej, men det, jag tror det är olika, för att de grejer jag gjorde med honom blev okej, blev bra. Jag blev inte sämre och kanske till och med lite bättre, så att då måste det ha fungerat bra. Det kan hända att han, för mig, jag kommer ihåg att när vi höll på med Wojcik till exempel, så köpte han skivor och sånt där och gav mig, alltså. Lyssna på det med händer, det hade jag verkligen. Jag lyssnade på det verkligen när jag spelade. Så att jag... Och det som jag berättade om O'Neill, att han accepterade, som Börje sa, att man sprängde ramarna lite. Så jag har egentligen bara bra erfarenheter. Och Börje, har du då... Vad är speciellt för Bergman? Ja, det speciella var, som du pekar på, att man kände, jag blev bättre, alltså. Jag blev värdigare. Det finns en... I Saraband, hans senaste då... Så det finns det en öppning där Liv Ullmann sitter och lägger ut familjekort. Det pågår 10 minuter. Då frågade Bergman mig vad jag tyckte om den scenen. Som han gjorde, och sa, jag tycker inte den är bra. Så jag tycker den är oangelägen. Säger du det? Ja, det tycker jag. Men imorgon ska vi jävla namma göra en scen. Erland och jag ska låna pengar. Och då sa han så här. Att, ja, låt se då. Det var en sån sporre för mig och Erland. Jag har stått här i 10 minuter och låtit pappa förebruka mig. Om jag inte behövde de där pengarna när jag talade med början av vår samvaro, så skulle jag ha gått för länge sedan. Kan du gå nu? Egentligen gäller det inte mig. Det gäller Karin. Ja. Ni hade ju något bråk efter att vi hörde Marianne. Försöker du få din dotter att stanna kvar? Tror du att hon är farlig för mutor? Ja. Ibland undrar jag hur Anna kunde stå ut med dig. Dra inte in Anna i det här. Jag höll ju på att få bli, alltså US Today höll ju på att nominera mig till en Oscar för just den scenen. Då ringde Bergman och sa, det vore du värd. Du kan flyga dit på egna krafter. Egna vingar. Så. Mm. Men den här passionen som för mig är det viktigaste. Jag tycker också att du är ditt... Vad fan är filmkrönikan idag? Utan det, alltså det måste vara kärlek. Och att kunna behålla den. Passion. Det är konstnärskap i sig. Att kunna behålla den i livet igenom. Ja, det bygger på lust och uppgifterna. Ja, alltså. Ja. Är det som Bergman har givit dig, Torsten? Ja, nej, men alltså Ingmar hade ju det här, det enklaste, alltså läran om oss skådespelare. Vi karmar ju våra trasiga leksaker gång på. Vi kommer ju aldrig vidare, vi gör det hela tiden, vi blir älskade, va? Och vi vill gärna vara intelligenta, va? Och scenisk intelligens får ju inte på något sätt beblandas med intelligens i livet, va? Det är ju två olika saker det där. Och Ingmar lät oss få vara intelligenta inför oss själva och inför honom, och därigenom inför världen, va?
Så vi fick, det märktes i, så fort någon jobbade med Ingmar, tyckte jag, de åren jag var i huset, att det var något, det fanns något förmyndaraktigt som hade kommit över personen i fråga. Han lyssnade, eller hon lyssnade lite extra, jag nickade lite, var lite mer förstående även om man sa soppa, va? Och allt detta är ju ren manipulation, men det vill vi ju ha. Så det, han hade men jag tror inte att det inte tror du det heller, Börje, att det är ren manipulation. Nej, utan jag tror att han längtar till skådespelarna och längtar ner till teatern, det tror jag är sant. Jo, det tror jag också är sant. Förlåt. Och det är grunden för... Nej, jag ville bara fråga dig, för i och med att ni hade sånt nära förhållande så tror jag inte att du känner dig manipulerad, utan du känner dig mer som en vän. Ja, precis. Men som var styrd då, i viss riktning. Jo, men det kunde man ju också genomskåda, alltså. Tycker jag. Jag vet inte, var Ingmar intelligent? Han var väldigt intelligent. Va? Ja, det var. Den här konstnärliga friheten, alltså man kan uppleva att man spände upp ett ramar då, så här ska scenen se ut och här finns viss scenografi och du sitter och det går. Med det kunde man känna väldigt klart att de här ramarna är till för att tänjas. Mm. Om man bara på att göra det så märkte man ju alltså ett stort barn som satt salongen, jävligt lycklig och glad. Titta, en skådespelare som tänjer ramarna och inte är rädd för att göra det. När man insåg den grejen, då blev det ett fröjd att jobba med Bergman. Men du kunde... Men stannade man och blev rädd. Ramarna är så hårt spända att jag inte kan tänka. Då blir det inte lustfyllt. Och då blir man heller aldrig bra i rollerna. Men jag undrar om man, som Torsten var inne på också, att när vi fick våra scenerier, i vilken möjlighet han hade till flexibilitet. Alltså jag vet att när det gäller Per Gynt, så om det var du som berättade, så sa jag kan inte ligga så här i Solvägsliga. Men det gick på Fårö, Ingrid låg där. Så han var till köket och prövat på ett sceneri då. och så vidare. Men när Widerberg sprang om honom, vi sprang om Ingmar, det kan man väl säga i tv om det kommer med. Och mitt på 60-talet. Några år så var ju vi, det var vi som var världsberömda. Och det där kände han ju, han blev ju jävligt nervös där. Och det där sa han när jag kom hem på hösten, så vad fan gör han, hör du? Ja, vad fan vi gör ju, då hade vi gjort Korpen och som Elvira Mandingen. Vi gör ju så att vi improviserar, så jag sa bara för att reta honom lite bara. För jag visste att han var så jävla noga med sina... Improviserar ni? Va? Vad fan, är du inte klok? Sen gick det några månader och så kom han till mig och där improviserade, hörde jag, så gick han iväg. Så kom han till mig och sa, kommer. Ja, så gick jag in i artistfoyen och så slog han upp Hedda Gabler. Titta, sa han. Och titta ner då, så såg jag ju pjäsen då, så ska jag titta på. Och titta för fan. Ja, men jag ser att det är pjäsen, men ser du ingenting annat? Nej, finns inga anteckningar? Nej, nu ska vi bara repetera imorgon, så jag. Ska improvisera. Så han, är det sant, så jag. Det kan du ge dig fan på, så du. Och då menar jag att han ville liksom pröva på något annat. Jo. Så tänkte jag att det är Bibi, det här måste jag se. Så vi gick upp och satte oss på andra raden. Ja. Så kom han in och satte sig i salongen och kan resa mig upp. Så kom Georg Olin in, en gammal fin skådespelare, med sitt mål. Och när det är Ingmar och första dagen så är det jävligt högtidligt och så. Så han hälsar ut. Är du där, Ingmar? Hej, hej, hej. Hej, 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 hej. Hörde man lite spänt. Och så kom Gertrud Frid in och så skulle de börja repetera då. Så sa han, Georg, du, den här Löv, vad heter han? Lövber eller vad heter han? Hans Löver. Nej, jag tänker på i Hedda Gabler. Han som super, så sa Georg Olin, ska jag sätta mig här eller står han? Du kan göra vad du vill, Georg, så du. Gör vad du känner. Så sa han till Gertrud då, för de är så vana med att Ingmar styrde. Ja, men då kanske jag står och så kom Gertrud in och sa, går jag fram till honom? Du kan göra precis som du vill, Gertrud. Du kan gå fram eller sätta dig eller göra vad fan som är. Han blir mer och mer aggressiv där ute. Va? Och då sa Georg att, ja men... Ska jag slå mig ner här? Gör vad du vill! Vad fan, vi improviserar ju! Och det blir kaos och så bröt han ihop. Ett ögonblick, förlåt! Gick han upp och så gick Bibi ner och så låg han på soffan. Fy fan, det här gör ju aldrig om sig. Det gjorde han inte heller. Och så nästa dag så kom han ner och så var allting antecknat, allting klart. Alltså. Men han gjorde ändå ett försök. Jag fick originalmanuset av Per Gynt. Med alla anteckningar, nästan gymnasialt alltså. Men alla de scenerier som jag gjorde på grund, som inskrivna i den manuset jag fick. Det fanns det? Det fanns det, men inte ett enda rörelse, en enda sceneri som är original. För det fick jag totalt fria händer att göra. Ja, där ser du. Synd att jag inte tog med det här manuset. Ja, visst. Då fanns det stort utrymme för improvisation.
Många yngre och medelmåttiga personer och konstnärer har skylt sina misslyckanden på Ingmar Bergman. Så kan det ju vara. Han var ju lite rolig det där. Han skulle ta upp de där regissörerna som... De var på väg, va? Det här kan bli något, va? De skulle... Ja visst, du ska axla min fallna mantel. Så du, nu har du Maria Stuart och du har 3 dagar på dig att repetera. Vad mer än jag hade? Lycka till! Och sen så, vad är det mer? Ja, så blir det fiasko. Ja, då försöker vi en gång till, va? Nu så du...